kommentir min YouTube-kanal. Idag ska jag så kålväxter. Dessa växterna som jag så idag, det blir plantat ut i min nya kökenhage. Växterna som jag tänkte att dyrka ut i kökenhagen, det är ju rosenkål. Och så det är knyttekål. Och det är broccoli, två med två olika färger, en annan som purple lilla och en vanlig grön och lite blomkål. Kålväxter har ganska stora frö. Knyttekål jag vill så lite nå i mars för att ha lite tidligare avling. Och sätter på så jag en del igen i juni för att ha lite avling senare om hösten. Och så till slut så jag lite blomkål. Jag sprayar lite dessa fröna för att de får lite bättre kontakt med jorden. Och kålfröna har lite hard skall, så vann hjälper lite för att bryta sig ner. Och så däcker jag med lite jord på toppen. Cirka sån halv centimeter. Och så jag pressar lätt jorden ned. Slik att fröna ligger fint upp i jorden. Och så vannar jag upp igen. Jag däcker dessa fröna och så tar jag dem in i huset. Och när jag ser att de börjar att spira och fröbladen är ute från jord, så flyttar jag dem ut i den kalla drivhuset. Och de ska växa här i drivhuset till de blir plantat ut i kökenhage. Vanligtvis det blir maj med utplantning av kålväxter. Det är avhängigt av temperaturen. Tusen tack att du har varit med mig idag och ses i nästa video. Ha det bra.